Ja, tänk om alla hade en relation till energi som man har till temperaturen. Det är någonting som de två nästa talarna funderar väldigt mycket på. Välkomna Louisa Beneduce, energipedagog på Göteborgs stad och Anna Engström, tjänstedesigner på Boid. Och Ni har ju haft ett väldigt spännande samarbete tillsammans, mm. som ni kallar Solvis. Och då har ni tagit fram en prototyp som synliggör den egna fastighetens solelsproduktion på ett väldigt väldigt pedagogiskt sett. Varsågoda. Tack. Tack. Ja, Solvisprojektet eh, är ett samarbetsprojekt mellan eh, Göteborgs stad Chalmers tekniska högskola och Boyd. Och, eh, lite bakgrund är att eh, i samband med att lokalförvaltningen i Göteborgs stad antog ett solenergiprogram som avsåg att sätta solceller på alla nybyggnationstak och optimalt placerade tak på befintliga fastigheter inom förvaltningen så eh, uppstod också en, en förfrågan eh, hos verksamheter, våra skolor, förskolor, äldreboenden om det fanns på något sätt ett pedagogiskt... Eh, material eller ett koncept som kunde visa solcellernas bidrag till huset för användarna. Och den nya teknikens bidrag i det stora hela. Och med det så startade projektet och arbetade just med det som är punktat här. Visualisera solenergi på ett pedagogiskt sätt och uppmärksamma solenergins kapacitet och öka energimedvetandet bland barn och unga. Och projektets huvudmålgrupp var just barn och unga. Så att, eh, mellanstadieelever definierade vi det där. Då, så 9 till 13 år som huvudmålgrupp. Och Vi har även samarbetat med fyra skolor som har haft solenergi installerat eh, i Göteborgs stad. Och vi utgick under designprocessen från en metodik som heter design thinking. Och den utgår just ifrån målgruppen och användarnas miljö och beteende. Och det handlar om mycket att vara nyfiken och förstå hur den kontexten påverkar det vi tar fram och utformar. Precis. Och förståelse för miljön. Det skedde ju flera platsbesök på olika pilotskolor. Eh, och vi in, fick insikten ganska snabbt att eh, vi behövde ta fram ett koncept som eh, var lite flexibelt och kunde anpassas i de här olika miljöerna som ni också kan se här på bilderna. Eh, men vi tog också med använd, användarperspektivet. Och, eh, Kanske är vi lite nöjda själva, men vi fick ju förståelse för att man går inte runt och tänker på solenergi och el hela dagarna. Kanske lite mer nu. Men vi behövde också skapa en design då som kunde just möta användaren i det här första mellan beteende och energi. Och pedagogiken kring lärande om, om hållbar utveckling visar att vi lär oss bättre när vi kan jobba med hållbarhetsfrågor i vår direkta närhet. Och den läraren säger också att vi lär oss bättre nya saker om vi kan aktivera olika sinnen och angripa frågor på, på olika sätt. Så när vi utforskade lite vad som fanns på marknaden idag så såg vi att det fanns inte fanns någon produkt som kombinerade informationen på det sättet som vi ville göra. Så nästa fas i förverkligande handlade just mycket om det. Att hitta vilken information som engagerar och hur vi kan presentera den informationen på ett sätt som motiverar eleverna. Och detta gjorde vi både inom den blandade kompetensen i projektgruppen men också tillsammans med eleverna på skolan. Precis. och Sen eh, var det dags för en montering av delarna av det här konceptet eh, som kunde anpassas då till skolmiljön eh, och eh, började testas emot användaren. Och, eh, de här delarna av konceptet kommer Anna berätta mer om. Men först måste vi bara passa på... Ni kanske har sett den lilla bönan, vår maskot som kommer göra en liten introduktion för er om Solvis. Hej! Visste du att du är ett solvishus just nu? Kom så ska jag berätta lite för dig om vad det är och hur vi kan få energi från solen egentligen. I ett solvishus finns det solceller utanpå huset. Om du följer den gula linjen kanske du hittar dem. Solens strålar fångas upp av solcellerna och skapar energi som sen skickas in till husets elcentral som i sin tur skjutsar den vidare in i huset. Den energin kan vi sedan använda för att till exempel tända lampor och laga mat. På solrutsskärmen kan du se hur mycket solenergi vi samlat ihop idag och hur mycket som produceras just nu. Om vi får mer solenergi än vad vi kan göra av med så kan vi dela ut energin till andra i staden. Så att vi till exempel kan åka elbil och elsparkcykel. Så vi kan producera energi på olika sätt, till och med när vi är ute och rör oss på rasten. Solenergin är ändå min favorit. För solen skiner ju faktiskt varje dag, även om vi inte alltid ser den. Även om det ibland är molnigt ute så kommer ju energin igenom ändå. Hur mycket energi producerar solen hos dig just nu? Solvis. Solen skiner varje dag. Det här blev Solvis. Det är ett modulärt koncept som har delar både ute och inne för att kunna vara just flexibelt till olika typer av skolmiljöer. Och det har en gul linje som binder ihop solcellerna på taket med en informationsskärm inomhus och längs den här gula linjen så kan man koppla på olika moduler som aktiverar olika sinnen. Så Exempelvis kan man måla in saker som redan finns, som en gul kingruta här. Då. Eller hitta ett ställe där det är lite lä, så solen ligger på och värmer så man kan känna solens värmeenergi. Och kanske även ha någon typ av prisma eller se solens ljus brytas upp i en regnbåge på vägen. Men om vi går... In i skolan och följer den gula linjen in, så kommer man till en skärm. Och det här är vad eleverna ser eh, på skärmen inne i skolan. Så den är centralt placerad för att eh, nå så många elever som möjligt. Och den består också av ett antal delar som lopar runt. Så vi visar hur mycket solenergi som produceras just nu eh, i kilowattimmar och även hur mycket vi har samlat ihop hittills idag. dag. Eftersom kilowattimmar kan vara ett litet främmande begrepp för oss så har vi också försökt sätta det lite i relation vad man kan göra med den energin. Så Här ser vi exempel på hur långt man kan åka med en elbil. exempelvis. Och Där har vi även lite olika exempel som visar. Och ett sätt att få eleverna att komma tillbaka till den här skärmen med liksom en regelbundenhet så har vi kopplat upp och visar dagens lunch. Så att man alltid, Är man intresserad av vad det är för mat kan man gå och titta på den här skärmen och så får man energiinformationen samtidigt. Och den visar även lite vad det är för väder ute. Man kan se här i bakgrunden. Det här var tydligen en liten halvmulendag. Ja, och eh, mottagandet då hos eh, pilotskolorna, där vi främst har eh, testat detta. Det, eh, man gillar ju bönan. Eh, många av eh, de yngre eleverna har ju mer fastnat på animeringarna. Eh, och eftersom den är riktad mot mellanstadieeleverna så, så har ju också mottagandet varit lite olika. Eh, men mellanstadieeleverna tycker ju om att eh, det finns en tid. Det finns eh, koppling till eh, lunchen och även vädret, som är i bakgrunden. Man skulle gärna vilja utveckla skärmen till att ha fler aktiv, jämförande aktiviteter som drar energi, och man kan också kanske fylla på med nya. Man också ser att man är i van vid touchscreen. Att man skulle vilja kunna komma fram till skärmen och självstyra lite. Så det finns många detaljer och potential att utveckla den här första prototypen. Men här är det, det stannar idag. Tack. Stort, stort tack, mm. Louisa och Anna. Och Även det här är ju ett helt fantastiskt projekt. Mm. Eh, vad har varit roligast? Oof, massor. Alltså, jag jobbar ju i projekt ute i skolan och eh, någonting man såklart har velat ha mer av under pandemin är ju verkligen den här kontakten med de här underbara eleverna och den åldern och ja, den klokhet som finns. Så Det måste vara det bästa. Vad säger du, Anna? Ja, men jag säger samma. De möjligheterna vi har fått att komma ut till eleverna i skolan har varit jätteroligt. De kommer alltid med, med inspel. och Då har vi också fått träffa som Lisa sa, elever alltid från förskoleklass till, till sexan. Det har varit en väldig spridning i liksom, hur mycket man förstår och, och tar till sig energi. Men det har ju varit en, verkligen en insikt att man inte har det finns en väldigt blandad relation i alla fall, till just kilowattimmar och, och solenergi. Mm. Ni sa, huvudmålgruppen var 9-13 år, men mm. ni har ändå jobbat ända ner i förskolan. Hur, hur, hur tar de emot det här budskapet, barnen, I, i, om vi tittar på förskoleåldern? Oh, eh, förskoleklass, då. för ja. Det är eh, ju fortfarande skol... Det är... Vi hade ju egentligen planerat att bara jobba med mellanstadiet. Eh, men eftersom det har varit pandemi så har vi fått elevråd. Men det har ju faktiskt varit berikande. för att De yngre eh, kommer med en väldigt mycket mer enkelhet i deras förslag som vi har snappat upp. Och Sen ska vi ju inte... Eh, liksom, Ljuga att även vi vuxna har ett väldigt bråkigt förhållande till kilowattimmar. Även vi som jobbar dagligen med det. Så att, eh, Vi behöver ju liksom alla de här väldigt den här heterogena gruppen för att kunna liksom ta oss an eh, enheten kilowattimmar och att vi ska förhålla oss till med, med vårt beteende. Faktiskt. Mm. Och det här var ju väldigt lätt att ta till sig. För det var mm. ju, man såg ju verkligen att om, om jag sparar den här energin, då kan jag eh, använda den här sparkcykeln. Och, mm. ja, jag kan mm. äta kanske en godare rätt eller mm. så där. Är ju, gör ju också att det blir kul för barnen, men vad, vad har de spontant sagt till er? Ja, men Det är ju ett koncept som är många delar och ibland kan det ju vara lite svårt. Vi har ju monterat de här modulerna i lite olika tid. Så att vi har aldrig testat egentligen att introducera hela konceptet samtidigt. Så där har det ju varit eh, lite ledning från vår sida. Att liksom, ja, men den gula linjen tar dig faktiskt till solcellen. att Det är inte bara något vi har målat ut. Eh, men när de har liksom fått helheten så, så har det ju liksom slagit an att, att det liksom är häftigt och att det också blir en ett symbol för skolan. Att, att utmärka sig, att man går in i ett solhus. Så en viss stolthet i det. Men som, som sagt för, det är fortfarande väldigt nytt. Det är ju uppsatt innan sommarlovet, så att eleverna mötte ju detta i augusti-september. Så att, vi jobbar ju fortfarande med den här utvärderingsprocessen och se hur den faller in liksom, i, det, i vardagen framöver. Och precis som du säger så är ju det här en prototyp. Mm. Så vad, vad händer nu framöver? Ja, vad händer nu? Alltså, vi har ju de här fyra pilotskolorna och den ska också eh, upp i, på Frölunda kulturhus i Göteborg. Eh, och där kommer ju den mera kopplas till eh, invånarna i staden och inte just skol, skola och skolelever. Så Det blir spännande att se hur det utvecklas. Och det kommer vi att följa eh, på, i Göteborgs stad. Eh, men Sen är ju eh, prototypen framtagen att kunna fungera i alla sorters fastigheter. och även ett roligt koncept för vuxna att följa. Eh, så att vi hoppas ju på att det kan finnas eh, intressenter som vill ta vid och utveckla eh, det vi idag har som en första prototyp. Då. Och att vi kanske ser det i alla 290 kommuner på alla skolor. Mm. hade varit mm. helt, helt, helt otroligt fantastiskt. att få sprida detta. Mm. Mm. Vi har som en röd tråd att dela smarta energitips. Har ni någonting som ni kan rekommendera, Anna? Ja, men Jag fick ju ett under projektet som slog mig. Att just det här med att förändra beteenden och göra saker på ett annat sätt. Att När vi pratar just om solenergi då kanske vi exempelvis ska ladda mobiltelefonen på dagen när solen är framme, istället för att göra det på natten. Mm. Väldigt konkret. Och –Ja, Då måste jag ju alltid kontra. Så att, mm. tänker jag att om man inte har den här fantastiska solenergin så är det ju ett tips att eh, titta på när inte energin används av lika många. Eh, och därför kanske slänga på en tvätt på natten om man är nattmänniska för då blir ju effektuttaget lite mindre. Mm. Och Det hörde vi redan i inledningen från Mattias Precis. Norman från Energimyndigheten. Att tipsa om att, att se över när man förbrukar energin. Stort, stort tack, båda två, och lycka till i fortsättningen. Tack. tack.